Hallå, hallå! Aktiesnack med Börs Plus är tillbaka med två riktigt spännande bolag och två ganska ospännande programledare i form av Jocke Bornold och Peter Benson. Idag ska vi prata om två bolag. Yes, Nolato som gör en massa plastdetaljer, bland annat e-cig. Och sen så ska vi prata om Essity som gör blöjor och binder och annat kul. Spännande. Det blir riktigt bra. Då hoppar vi in och så kör vi första bolaget som är Nolato. Just det, Nolato. Vet ni vad det står för egentligen, Nolato? Nej. Du det, Jocke? Nej. Det är nordiska latex i Torekov. Är det sant? Ja, det säger allt egentligen. Oj. Det är alltså latex, alltså plast, i Torekov nere i Skåne. Man är en underleverantör och har hållit på rätt länge, som namnet antyder. Men alltid haft en underleverantörsroll och man har levererat mycket till telekomindustrin under perioder och mycket till medicinteknikbranschen och mycket till industri i största allmänhet. Nu har man en annan riktig rökare. Ja, det kan man en riktig rökare. Bra, kul. Ja. Nej, men det, alltså, givet historiken då med telekom och medicinteknik och industri och sådär, så är det inte alls onaturligt att man också då gör vissa konsumentvaruprodukter. Ja. Och nu har man en jättegrej på gång med e-cigaretter. Alltså såna här... Så här ser någonting ut som heter Glow. Mm. Som man tror att Nolato tillverkar. Det har Nolato inte själva gått ut med. Men man har en stor jättekund inom e-cig. Mm. Och man tror att det är den här Glow som görs av ett tobaksbolag som heter BAT. Och de här är stora i Japan. Och de Glow ska rullas ut över världen här. Och man ser att Nolato har haft en jättetillväxtskjuts från... Det är lite svårt att räkna på det, men när vi räknar på det på Börs Plus så får vi det till att kanske en tredjedel av omsättningen kommer från det här. Oj. Och jättestort uppenbarligen. Jättestort och naturligtvis jättespännande. Mm. Och de här mogna produkterna, liksom säljer en liten plastgrej till Nokia eller Ericsson, den är mycket mer prispressad. Men alltså här är du inne på en marknad där som är i en helt annan fas. Så att, spännande. Gissar du gått för aktien? Nej, gått rakt upp. Ja, precis. Den har gått rakt upp. Och sen så på sistone har den gått rakt ner, kan vi säga. Mm. Så att nu när vi spelar in det här så står aktien i 500 kronor. Den var uppe på 800 för inte så länge sedan. Drivet av hela den här e-cig-ruschen. Liksom. För det här är ju ett jättetema. Ja. Och är det det som gör aktien fortsatt intressant, eller? Vi har en slags neutral råd på det här när vi tittade på det. Vi tycker att det är lite, fortsatt lite höga förväntningar. När vi satte vår rekommendation så stod den i 550, så den har fallit 10% sedan dess. Värderingen är, den är inte jättelåg. Nu ska vi se vad vi skrev här då. På den här nivån så är det ganska höga förväntningar fortfarande på att den här e-ciggen ska fortsätta växa. Och att du ska kunna behålla en hög lönsamhet. Nolato redovisar ju inte den underliggande lönsamheten. Men vi förmodar att den är högre för det här. Men det kommer komma som amen i kyrkan. Att i takt med att de här produkterna blir större. Så kommer BAT då, till exempel det här tobaksbolaget, om det är dem. De kommer se över sina kostnader. I början så spelar kostnaderna mindre roll. Då är det viktigt att rulla ut och få genomslag och sådär. Men när det blir en miljardprodukt, säger vi, så kommer de ju prispressa eller ta in produktionen in-house eller sprida den på flera leverantörer. Det är väl det man känner är lite läskigt här. Ja. Klassiker, det här, det är ju kul. Bolag som växer, man hittar det här, det är mer eller mindre exploderar. Ja. Men det är beroende mot en, om det nu är så att man är helt beroende mot en leverantör eller att vara leverantör till en producent. Mm. Ah, det känns ju lite läskigt, eller? Ja, det är ju så här, det är underleverantörens dilemma. Det måste vara så att de är helt beroende av sina kunder och inte har någon egen, så att säga, varumärke någonting att falla tillbaka på. Och det är en naturlag för underleverantörer och kontraktstillverkare att blir det tillräckligt stor succé så kommer man prispressa det här och lägga ut det på flera och sprida riskerna. För även för kunden så är det ju en risk att ha allting hos en leverantör. Absolut. Så det är liksom lite av en naturlag för kontraktstillverkare att man möter den här problematiken. Att går det jättebra så kommer du utsättas för mer konkurrens, och går produkten dåligt, ja, då har du kanske investerat en hel del i att liksom sätta upp en produktionslina, ta fram och anpassa din fabrik till det här, och sen så lyfter det inte. Nej. I det här fallet har det ju lyft, så jag bara sjunger om det.
Men då har man andra problem längre fram. Ja. Men ett kul bolag att följa. Nej, men vi skulle kunna titta lite på, Börspress jobbar med en sån här så kallad reglage där vi tittar på en aktie i olika scenarier. Och tittar man på Nolato i vårt huvudscenario så finns det liksom ingen uppsida att tala om här. Och då tänker jag så att det ska värderas i 13 gånger rörelseresultatet, vilket är inte lågt kan man säga för en kontraktstillverkare. Det är, då bygger det på att det finns en del förväntningar om tillväxt och att det är kvalitet i det här. Ja. Skulle man titta på ett optimistiskt scenario, då finns det såklart en rejäl uppsida, men då ska värderingen vara kanske 16 gånger rörelseresultatet, vilket är, tycker vi, för högt egentligen. Ja. Då måste det för högt. Det är bara motiverat om det går väldigt, väldigt bra för dem. Och den, det vågar vi inte. Den värderingen har man provat. Den har man provat, så kan man säga. Det är exakt så. Mm. Så det var väl det. Bra, det var Nolato. Har du testat Essig? Nej. Nej. Ska man göra det? Nej, jag har ingen aning, inte jag heller. Men vi får återkomma om det. Vi återkommer i ärendet. Nu ska vi prata om Essity. Just det. Gamla SCA. Ja, eller nya SCA. Eller nya SCA. SCA delades ju och man knoppade av Essity. Och fastän Essity stod för kanske 70-80% av värdet. Mm. Men SCA är då kvar med skogar, kartongbruk, allt det här det traditionella. Mm. Och Essity är någon slags lek med det, så att det anspelar lite grann på SCA kanske. Ja. Och sen så Necessity tror jag. För det här är livets nödvändigheter som blöjor, bindor, toapapper. Ganska spännande basala produkter. Mänskliga behov som man då försöker här hantera. Men oj så viktiga, exakt. Har du någon uppfattning om Essity? Jag har ju ägt det bolaget till och från i mitt liv. Det var faktiskt min första aktie jag ägde var SCA. SCA, ja. Så att det här har man ju följt. Ja, det är sådär klassiskt. Ja. Mm. Det var ju man går inte igång på alla cylindrar på Essity kanske, men ett okej bolag. Ja, precis. Och har gjort det bra får man ju säga. Att bygga upp den här varumärkesportföljen. Det, mycket, det handlar rätt mycket om varumärken ändå i de här... Verkligen. Och det var ju en 25-årig debatt om SCAs skogsindustrier hörde ihop med de här konsumentvarumärkena. För det är så olika karaktäristika. Och nu vinstvarnade Essity. Och då fick åtminstone vi reda på någonting som inte vi visste på Börsplus. Och det var att Essitys, alltså toapapper, blöjor, binder, globala konsumentmärken, de köper bara 5% av sin råvara från SCA. Så, okay. Att den industriella kopplingen var väldigt liten egentligen. Ja. Men det man vinstvarnade för var då att råvarupriserna har stigit så himla mycket för dem. För att oljepriset går upp, man har en del plast i prylarna och inte minst då massa. Ja. Och energi går ju åt jättemycket för att göra de här sakerna. Så vi på Börsplus kikade på det i samband med vinstvarningen och blev inte superexalterade. Vi har haft lite olika roll på Essity genom åren och sen de knoppades av. Och har väl legat hyggligt rätt där. Och nu tycker vi nog att det ser lite mittemellan mellanmjölket ut. Ja. Ibland så tycker marknaden att det här ska värderas väldigt högt. Ja. För att det är varumärken och det är en strukturell tillväxt och alla asiater ska konsumera mer av sådana här produkter. Och vi blir äldre i västvärlden och det blir kontinensskydd och elände. Ja. Men, och så är det väl förstås. Så det är det, men det är man inte ensam på marknaden utan det vimlar ju av konkurrenter. Ja. Inte minst i Asien och det är bara själv att gå in på en ICA-butik eller någonting. Att det finns ju rätt många Totters toapapper där ute. Så det är en stenhård konkurrens. Ja. Och då finns det ett tak för marginalerna. Yes. Såklart. Men innebär det att Essity är en uppköpskandidat? Finns det någon annan där ute som kan tänkas gilla ett gäng starka varumärken? Ja, det är väl mycket möjligt. Men en trend är ju att varumärket blir mindre värdefullt, tror jag. Mm. För att de egna varumärkena, alltså EMV, alltså vare sig det är Walmart eller Amazon eller ICA eller Englamark från Coop eller någonting sånt här, de blir ganska starka. Mm. Och då får ju Essity och de producenterna, de får ju en roll som en ganska basal underleverantör. Och det är inte så skoj. Marginalpress. Och Essity är mer toapapper än vad de vill låtsas om. Ja. Det är 60% mjukpapper eller sådana här fluffmjukprodukter. Alltså små servetter och sånt här också. Medan det där varumärket kanske spelar en roll och folk har en lojalitet
till exempel blöjor då. Folk ofta har en favorit eller binder föreställer jag mig och såna här saker. De här mer intima produkterna. Där har man ju starka varumärken. Ja. Så är det absolut. Men det är inte hela liksom, verkligheten för Essity. Nej. Men jag tycker värderingen är lite halvhög. Och man har ganska mycket skuld faktiskt. 58 miljarder i skuld. Och rörelseresultatet är bara 12 miljarder. Så att skulle konjunktur eller någonting annat göra att rörelseresultatet viker, då kommer det här framstå som rätt skuldsatt. Och då kommer man nog börja fundera på, ska det vara en ny emission? Eller man kan åtminstone inte göra de här stora förvärven som skulle vara kul att se. Nej. Så det är väl våra tankar. P20 ungefär på nästa års vinst. Ja. Inte så exalterande. Nej. Men inte heller så där superdyrt. För att, som vi varit inne på tidigare, det här kanske ändå är ett av de få rätt defensiva bolagen. För toapapper och annat är sånt som, om man inte hamnar i en Venezuela-situation, så är det någonting som folk använder i alla konjunkturer. Ja. Så, men det är ett intressant bolag att följa på flera sätt, tycker jag. Ja, så det är ett... starkt neutralt. Aktien är ungefär som produkterna. Det är inte superhett, men rätt bra att ha, eller? Ja, men man kan absolut ha det här om man vill ha en konsumentvaruaktie. Ja. Och sen så tycker man få inblick i lite intressanta trender kring liksom tillväxten i Asien, åldrandet i Västeuropa, prispress, hur retail och handel utvecklas. Så att de är ju på ett område där det händer en del intressant om man är lagd åt det hållet i varje fall. Men då visar jag att vi inte ser någon stor dåd heller i er barometer. Ska vi kika på den? Ja, det kan vi göra. Precis. Vårt huvudscenario visar på att det inte finns någon direkt uppsida det här värd att jaga. Men tittar man på ett optimistiskt scenario, som är det som är intressantast, då ska man tänka sig att marginaler och tillväxt blir lite bättre. Och så ska man tänka sig att börsen värderar det här lite högre till 16 gånger rörelseresultatet. Då finns det en uppsida på kanske 60-70%. Och det är ganska bra. Men då krävs det ganska mycket för leverans från bolaget. Leverans från bolaget och att börsen uppskattar den här leveransen och värderar därefter. Så att det är fullt möjligt i ett optimistiskt scenario. Men tror man på det här, då ska man köpa aktien, absolut. All right. Det var Essity. Det här var ju Aktiesnack med Börsplus, så tyckte man att det här var otroligt spännande eller helt enkelt tyckte det var rätt dåligt och egentligen bara vill lära sig någonting på riktigt, så kan man ju faktiskt fördjupa sig i de här bolagen. Och hur gör man då? Jo, alla de här bolagen har vi analyserat på SD Börsplus och faktiskt hundratals andra, faktiskt tusen analyser har vi gjort sedan start. Och som prenumerant får man tillgång till det här. Om man är Nordnet-kund så får man en bra rabatt. Då kan man gå in på nordnet.se/börsplus. Så får man en bra rabatt. Är man Private Banking-kund så får man en ännu bättre rabatt. Men då får man skicka ett mejl eller ringa till kundtjänst. Tycker ni det var kul eller mindre kul att ha kommentarer? Eller kanske ha någon bolag ni vill plocka upp? Så skriv ner i kommentarsfältet. Absolut. Så beaktar vi det. Jajamän. Ha det gott. Vi hörs. Tack.